Fuck Susanna, Stillerska 2013, CS. Dollar och horor, yeah, dollar och horor, Här är första raden, det är Jonis bro från Saltsjöbad. Mitt flow är som en grädd i Skagen. Jag bryter inte ihop, jag bara bryter lagen. Fuck Susanna. Yeah, straight out of Saltis, crazy motherfucker named Jonis. Yo, and you know how it is. Fuck fiskis, bara blattar, frågar var bor du, dollar och horor. Yo, för han är fucking vegan. Fuck Susanna, fucking Colombian. Ja, här i Saltis, vi rullar inte så. Nej, vi röker inte på. Nej, här lever vi rätt. Vi gör vår grej, vi jobbar för vår grej. Vi har mycket pengar. We got dollar, okay? Namnet är Dida, a.k.a. Tarantino. Kill Susanna, volym 1. Jag gör det med stilo. Comprende finito, min stil är magnifico. Rullar in dig, spottar ut dig som en fucking burrito. Äter inte kött, Benny vegetarian. Med lang attityd emot mig, käkar upp det som en gag. Läpper korven i panani, mannen mamma skans. Jag ska knulla dig, rapa dig, pippa dig, tejpa dig, binda dig. Ingen kan hjälpa dig. Från aga till gåsaga byter vi lagar. Horor blir betalda som findus maten vi lagar. Medans du är vid donken och diskar. Medans vi bara chillar med dollar och horor. Dollar och horor. Fuck Susanna.